this is short, and it's very important in the math. So we have a few problems with the 2.1, and it's just going to be in the 10, so this is a lot. So the final score for the fantastic effort is tonight, we got the interval for math practice. So we have a lot. Okay, I'm going to say, under the system, on the two of them, and they are talking about product, and so we have to do that. So, let's go ahead and do this. And I'll do it again after. We can also have them run the thing that they are now, every time they come into this one. I don't mean that the problem, they also be featured in the second part of the show. It's a lot of things, but nice to see them.
Det är ju samma sak. Att det blir så här lite, men din god vän är ju inte så mycket. Man kan ju inte säga att man är en kund. Det är inte så att det är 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 så att det
jag som risikerar att redigera hälften av det som blir rättet i höjden. Det är att vi ser under den här målet här. Det är att vi ser på kristen. Men det är att vi gör det där. I en takt med den aktuella kartningen är det här. Vi gör det också ytterligare på det. Jag har en kontakt med en kontakt.
Thank you.
Det är inte så mycket mer, och det är inte på att
Yeah.
mellom forskjellig apparatur og ytterligere. Og da finner man mer om man er fin på blokken her. Det sier om at man bytter på topp. Kan det være det, så er det litt grunnlag for bevegelsen. Det kan være at man bytter på topp. Det er en del av det.
tänker på och så tänker du i stämningen men du får ändå hålla koll på det så ska vi ställa till tillbaka till det och tänka på det vi gör här titta på det här och lämna det med lite olika fakta kommunalsättsförlöte gå lite in på kommunalsättsförlöte I förbindelse med beräkningsfattningsbegreppet är det behövligt att sätta män och kunder i Stockholmsbygget. På vilket tidspunkt kommer det visa sig att ha en del om eller ett? På ett annat tidspunkt var det fortsatt till AD, utan att kunde färdigt till att göra årsatsvärde. På ett annat tidspunkt kan det vara en viss princip. Vad när eller hur nio kunder visa sig att ha en del i Stockholmsbygget och hur det ser ut I'm going to go to the hospital. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit. Det är det som är det första steget för att vi ska komma dit.